välkomna hit. Tack så mycket. Tackar. Ni är 29 år på det 30:e. Hur känns det? Jo då, det känns väl bra. Inte tanke på hur mycket äldre man själv har blivit, så känns det bra. Känns det kroppen att ni har varit ute och turnerat väldigt mycket genom åren? Ja, det gör det väl på ett sätt. Man känner ju av lite grann mer nu allting än vad man gjorde förr. Det är så? Ja. Ja, speciellt sena kvällar. Ja, sena kvällar. Vad är en sen kväll för dig? Ja, men en sen... Men om det förr var tre på natten, vad är det? Ja, då var det 3-4 på natten kring en sen kväll. Nu när klockan är 1 så börjar man tänka så här, nu är det väl ändå snart slut. Är det roligt fortfarande? Absolut. Ja, men det är nog just nu så är det roligare än vad det varit på många år. Det är så? Det går ju upp och ner liksom så här, man... Det kanske inte alltid är roligt just det här med att sitta buss och åka runt sådär. Men ja, just nu är det... Det finns vissa perioder som är roligare att turnera. Sommaren är ju alltid jätterolig att vara ute och turnera. Mm. Och då åker vi lite mer buss också. Ja, precis. Men resten av året så spelar vi ju lite olika tillställningar. Och det kan vara en del, alltifrån att vi gör krogshow i Göteborg. Och då är man ju fast på ett ställe istället. Då åker vi inte runt så mycket. Mm. Ni är ändå... Ni var ju ganska rockiga här nu när man hörde det. Men ni är väldigt mycket... Man brukar klassa er som ett dansband. Jag vet att jag tittade på er på Wikipedia till exempel. Och då stod det så här, det här är första meningen. Okay. Arvingarna är ett svenskt dansband. Ah. Gillar ni att vara i den genren? Ja, men alltså, det är klart att vi är i den genren. Ni såg lite trötta ut nu. Vi är ju uppfödda med den musiken. Vi har gått i pappornas fotspår, Flamingo Quintetten, Striplers. Och då blev vi ju ett dansband såklart. Ah. Men sen ska man också veta det när vi gjorde Eloise-platta 93. Då blev vi recenserade som svensk popmusik. Mm. Så att vi har ju alltid stått med en fot i slagervärlden, lite grann pop och rock, och så med en fot i dansbands Sverige. Det är lite kul att ni har varit med så länge, 29 år nu, snart 30 år, och ni har varit här många gånger också. Och vi har tittat in i vårt arkiv. Åh, oh, vad spännande! Ja, och nu har vi hittat det här. Varsågoda. Kläderna har blivit så viktiga i den där tävlingen. Vad ska ni ha på er? Mm. Vi ska faktiskt ha samma kläder. Mm. Med spyor var det någon som hade skrivit att vi hade, men det var ju... Det var ju galet. Ja, ni har fått en del elaka kommentarer. Tror jag är rätt bra, för att då har de uppmärksammat i alla fall kläderna. Så. Mm. Mm. Annars så kanske de inte säger någonting, då är det ju inte bra. Ni ägnade er åt rock och till och med hårdrock, några av er. Vad sa de som var era fans på den tiden när ni gick över till den här typen av låtar som Arvingarna gör idag? Vi hade nog inte så mycket fans. Det var ganska på lokal nivå. Runt i Göteborgstrakten. Mm. Vi spelade lite hårdrock, var mycket fritidsgårdar och sånt. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. Hittar jag rätt stämma där överhuvudtaget? Ja, vad säger ni om det här? Ja, den... Jo, men det var ju fräckt då. Det var ju snyggt då. Jag tänkte, var det verkligen? Var det? Nej, jag vet inte. Jo, men det var det väl. Ja, jo, ja. Men absolut. Det var svärmorsdrömmar. Och nu är ni lite mognare svärmorsdrömmar. Ja, om man säger så. Ja, vi håller stilen på något sätt. Vi är svärmorsdrömmar. Mm. Vi pratade tidigare om att ni har rötterna ändå i dansmusiken. Dansbandsmusiken, så här, som man brukar säga. Och ni, era pappor har ju spelat. Till exempel. Jag tror vi har lite bilder på det också. Vad har det betytt för er musikaliska utveckling? Ja, alltså, när vi väl började spela ihop så var det ju farsan som kom in i replokalen och sa: ni kan väl börja spela lite 60-talsmusik, för att då kan ju folk dansa till det. Ja, och vi hade ju snöat in på 80-talets mitt där innan vi började med Arvingarna. Så var det ju mycket hårdrock och det som vi hade lyssnat på. Så att 60-tal, det var liksom någonting nytt för oss. Mm. Och det var där någonstans vi började hämta inspirationen. 60-tal var ju inte dansband egentligen, utan det var ju pop. Och det var ju det som vi fastnade för, Beach Boys och Beatles och sådana här grejer. Amen. Sen spelade vi på dansställen också väldigt mycket. Ja. Och då blev man ju dansbandsklassad, om man säger så, eftersom vi var på dansbanorna och spelade. Mm. Men sen med genomslaget för 25 år sedan med Eloise så fick vi också stå på de stora scenerna. Då var vi på Liseberg, Gröna Lund och stora festivaler runt om i landet. Vi har ju även gjort... Vi har gjort alla tänkbara olika scener, allt ifrån en teaterföreställning till då Liseberg när det var 25 000 och tittade på oss. Men ett tag var vi ju pojkband också.
Oj. Ja, du kanske var på bilderna vi såg tidigare. Nu är det inte. Nej, det är inte. Men apropå det här med dansband då. Du brukar prata om dansbandsdöden. Alltså att det är väldigt få dansband nu som klarar att överleva på sin musik. Det är allt färre spelningar. Hur ser ni på den utvecklingen? Vi är ju inte i den... Vi är en liten del där i. Mm. Sen, den största delen av jobb vi gör är ju inte på dans. Nej. Så att vi kan ju märka av en stor skillnad från när vi började på 90-talet. Och då hade ändå dansbanden hållit på sen 70-talet liksom och spelat. Våra föräldrar på dansbanorna, på dansrestaurangerna, på alla tänkbara ställen. De hade dans på flera 6-7 olika ställen i Göteborg. Mm. När vi började spela på 90-talet, då fanns det 3 ställen kvar att spela på i Göteborg. Och det var dans 5 dagar i veckan. Så då spelar man ju tisdagar, onsdagar, torsdagar ibland. Och då kunde man ju leva på det. Det var över 3000 dansband i Sverige. Idag skulle jag säga att det kanske är 10-15 band som åker runt och bara lever på dansbandsmusiken. Resten får jobba lite vid sidan om. Mm. Vi har ju valt att kliva ifrån dansbanorna och spelar på mer andra evenemang, festtillställningar. Ja, ni har väl lyckats också bredda er lite mer också. Jag kan tänka på att ni har en publik som är lite bredare, även om det är en och annan slagare fantast också. Som... Där har vi ju valt att spela på andra ställen för att vi har en bredare publik. Vår publik vill inte bara dansa, utan de kan tänka sig att komma till ett annat ställe där de kan stå och lyssna. Ja. Ja. Du, Kasper, Stjärnornas stjärna, vad har du för relation till det tv-programmet? Jo, men det var ju en spännande resa nu under våren. Och jag vann. Jag gjorde ju det tillsammans med Ola Salo då i finalen. Det var ju fantastiskt. Jag sa det några program innan. Är det någon jag vill stå med i finalen så är det Ola Salo. Ja. Det fick jag göra också. Men ni andra var också med och stöttade Ola Salo. Ja, jävla... Det känns som att det gick lite för bra, så vi får ju försöka göra någonting. Liksom. Så här ser det ut. Men det var roligt. Om ni tröttnar på Kasper och han tröttnar på er, har ni ju Ola då? Ja, vi ringer till Ola då. Men ni har hållit ihop väldigt länge och det är jättehäftigt. Och det är häftigt på den här låten också, Eloise, att den fortfarande är så omtyckt. Kan ni köra en spelning utan att ha med Eloise i körschemat? Nej, det går inte. Det tror jag inte. Är vi på en danstillställning så är det en av de första låtarna folk kommer fram, verkligen fram till scenen och tar tag i den så här. Du, när spelar ni Eloise? För då vill jag vara här. Ja, det vet vi inte ens, men den kommer mot slutet. Ja. Igår så gästades vi av en artist som är jättestor inom sociala medier. Han heter Theo, så han är 12 år. Jag tycker han har en fråga med till er nämligen. Aha. En jättebra fråga. Ni ska få lyssna på den här. Hej Arvingarna! Händer det ibland att ni blir osams, till exempel om hur ni ska vara på scen eller vilken låt ni ska köra först? Det är väl någonting vi kan vara ganska ofta osams, för vi har olika viljor och olika tycke och smak om det mesta faktiskt. Men någonstans har vi väl ändå genom åren lärt oss också att vissa tar hand om vissa saker i bandet helt enkelt. Och så försöker vi låta det vara så. Ja. Men håller ni med om det allihop? Kasper tar ju rätt mycket plats till exempel. Det gör man ofta som frontfigur så. Ja, det märker du bara här. Vi försöker säga något, men vi får inte fram det. Alla har vi tillsammans ett gemensamt mål. Sen så att det är lite små grejer runt omkring man kan tycka till om. Men det gemensamma målet är väl oftast kanske. Har ni varit nära att splittras någon gång? Nej, det kan jag inte påstå att vi har varit ens i närheten av faktiskt. Är det så? Jag tror att vi har haft olika perioder. Där, och inte samtidigt som tur är, där man har kanske tyckt att nej, undrar om jag ska göra någonting annat. Men så har man någonstans hittat de goda punkterna i att hålla ihop och känna att det är där vi har styrkan, tillsammans har vi styrkan. Och, ja, det är någonstans det som är målet, att hålla ihop. Men hur är det att leva då som ett band här? För att jag känner lite folk som spelar band och så, en del av dem lever ju... ruskigt osunt och det är mycket sprit och det är sena kvällar. Ni har hållit på väldigt, väldigt många år. Hur mycket tänker man på sin hälsa? Ju äldre man blir desto mer tänker man nog på den. Ja, det gör man. Absolut. Men har ni festat och härjat mycket genom åren? Ja, det har vi gjort. Men det var mycket tuffare för både med tider och festande och sömn. Sen samtidigt, eftersom vi ändå, som vi sa, vi hade ju en fot i dansbandsvärlden. Vilket gjorde att man kan inte bara åka
åka efter man har spelat färdigt till hotellet och dricka sprit, utan man får packa ihop sina grejer först. Och när vi väl kom till hotellet så var baren stängd och festen var slut. Så att vi har kommit lindrigt undan tack vare det, tror jag, många gånger. Mm. Faktiskt. Mm. Måste ni fortfarande packa grejer? Nej, nu slipper vi det. Ja, det är sant. Så har du med leende. Så är det när man har vunnit. Ja, men jag tror nog att det är en sak som vi bestämde oss för 3-4 år sedan. Att ska vi kunna fortsätta med detta så måste vi göra det lite mer bekvämare för oss. Och det har vi gjort nu. Och det känns skitbra. Mm. Ni ska spela lite senare idag också för oss här i programmet. Och den låten, det är inte Eloise, ska vi säga direkt. Nej, det är men den inte. Låten, den har en koppling till Eloise ändå, kan man väl säga. Ja, upphovsmän. Lasse, jo, men det, ja, men det är ju samma upphovsmän till Eloise. Absolut. Lasse Holm och Gert Längstrand. Som de har ju skrivit till oss i början där skrev de ganska mycket låtar till oss då. Men nu sista 10 åren har de inte skrivit så jättemycket. Nej, precis. De har inte skrivit så mycket överhuvudtaget kanske. Vi ringde upp Lasse Holm, han satt i Spanien och drack lite sån här sangria. Och hade spelat ut och spelat golf. Så sa vi det, har du lust att skriva en låt nu? Det är 25 år sedan, Eloise. Och så blir det en låt som heter Sangria och golf. Ja, kan fast vi fick skriva om texten då. Hjärtlängsta en röst det. Det är bra. Tack så mycket, vi syns lite senare.